bästa läge i 2009 som nu ska tjåsas. Och där är the one and only Christian Black från platefällan om Tull som kommer att handla till virkstöden. Just väl. Tack för det. Vi kan se att det tillnämnde är rå. Bästa läge, det tillnämnde är rå. Checkling, Chavalaround. Sometimes truth meets a lie, Chabranzienna. Soul Company, Chakna. Nu bränner du i mer, live as kavan. Jag har en sel i band som säger att bästa läget är Under the Sun. The Queens. Bonjour. Jag har alltid haft 3 för vi snabbt tar emot. Det är 3 för hur är det attor i år att få ta emot en virslön för till kasino. Alltså det blir en vän som man dammar röjliga väl att man du stoltar ja. Det visar att det är ju bara en dögnfloa. Det dreams tar arbete som vi har stått här för. Jag vinner också det åter om 20 kvarstår. Hvordan er det å få den heiren altså mamma å standa her i det og takke emot hvis virslønnen 4 til kasino? Jag var bara säga att jag är otroligt stolt och det är verkligen störst. Det är det. Hvordan damer til hele leie? Med de där ordentliga. Ja. Helt otroligt. Jag har alltid haft ett av de bästa lönen som där var. Og kjenner de hinløgnen som nominerat i år? Ja, det gör jag. Här är Nicole. Men dette var det bästa leie. Ja, jag har också stämt på att det här med Erlin Roma. Så det är på en stol att hitta ut till kasino. Jag kommer Arne. Atlantan stolen som man har brukt för till att kunna diska tonage. Men det andra så att det tränar ut i jocken. För det fotla utblasning så är allt grannarna ganska isni och ljudamnes inte där vet inte. Det är så starsteren och alltså där man står där som man kan. Det här är inte rockmiljonärer visst det är det allt. Det är inte som för från mamma och pappa till lustens upp i allt. På se för att jag stannar här efter nästa år och tar emot en virslön. Nej, vi har gjort stått lite. Jag har ju inte stått här och klutat själv redan för jag stannar där tack emot. Ja. Jag vill tacka till kom på otroligt kville och inte så jag har fått lukt på i synen och till må hälsa hem nästa. Ja, nu får jag inte till där. Jag spelade rock. Det är störst dreams till att rock och kväll. Bussar kom det bara ur Fyn och Jylland till att det möjliga stans. Så hörde så var det 400 som hade skriva sig till att komma. Så vet jag inte vad kommer att sälja det vid ja. Men hvordan är det lukka väl omtäckter i förrjun som där är under i det? Du ska se att du helst. Men det har vunnit så omkring då. Ja. Det är tälla för sig. Men vi får sända en hälsa ner till Danmark och inte att de gör sig locke och vi tackar Magnade Dreams för det här. Hälsa dig nu. Ha en god kväll vidare. Jo, tack.